Men Thomas, har ju pratat så mycket om den här legendariska hemresan sen när svenska landslaget flög tillbaka i ett chartrat plan. Det var väl SAS som fixade det där. Ledin och Niklas Strömstedt var med. Är det någon flygresa jag hade velat vara med på hela mitt liv, så är det den. Den tog en kvart, kändes det som. Ja. 9,5 timme tror jag. Och det kändes som en kvart. Men, vi satt, alltså, man stod där bak och så körde de, Ledin körde knivhuggar och man fick önska vilken låt man ville. Och... Är det lite självgott av Ledin att utgå från att folk gillar honom i planet ändå? Om man ska vara ifrågasättande här. Tänk om man fanns att... Är du överraskad? Vadå? En som kom GES hade varit här som hade gjort den här låten. Ledin liksom slingrar in. Det här är jag. Det här framgångståget vill jag vara med på. Sjukt. Thomas berättade precis hur trevligt han tyckte det var. När Ledin spelar knivhuggar. Ledin sjunker i mina ögon. Men han var ju kompis med Niklas Strömstedt och de andra. Han ville ju egentligen vara med i GES. Han skulle ju varit med i GES igen. Ja, jag tror det finns någon historia om det också. TES. Vem skulle han spela? Han skulle ju behövt... Ja, det är klart Glenmark som inte hade fått vara med. Han var ju reserven. Var det så? Men vadå, det har ju snackat så mycket om den här resan också, att ni blev så fulla. Nej, men så farligt var det inte. Alltså vi vet ju att det var... Nej, men vänta lite nu. Vi spelade den bronsmatchen mot Bulgarien. Det är Schwarz med en boll in mot Kenneth Andersson som kommer för. Och de andades på oss, de här bulgariska spelarna. Då blev vi ju riktigt fulla redan då. Men de hade de fel i de sätt? Alltså, de visste inte om att de skulle spela matchen överhuvudtaget. Nej, men då spelade vi bronsmatchen. Sen var vi ute och festade på kvällen. Så vi hade inte sovit första natten. Och sen åkte vi hem hela vägen och festade hela tiden. Med Thomas Ledin. Med Ledin och knivhuggar och... Och jag stod med kockmössa där bak och sjöng. Som en galning, tänker man, kunna spela in det. Och sen landade vi ju här och Kalle Bildt kom och hälsade på oss. Tack för en fantastisk VM-insats ni har gjort sommaren 1994 till en stor fotbollsfest för hela det svenska folket. Ja, han fattade ingenting om fotboll, kan jag säga. Men det sas ju här att Thomas Brolin någonstans över Irland mer eller mindre svimmar av. Och att då lagkamraterna börjar måla honom med tusch i ansiktet. Jag har ingen minne av det. Vad säger du då, Patrik? Kan du... Ska vi titta lite på de här fina bilderna när ni har landat och flöt omkring in i Stockholm? Till alla flickor vi har försökat, till alla er som trots, på allt det som vi gjort vill vi följa med oss. Men där hade Ledin ändå avvecklat sig själv. Ja. Frågade Ledin om han fick åka med hit också. Är det okej om jag går upp och säger nu får du fan ge dig, Thomas. Nu är det vår tur. Nu tror jag det ska bli rumänsk kändis i svensk tv för första gången. Ja, en person som definitivt vet var han var, men kanske helst vill glömma det, är förstås den rumänska mittbacken som sköt straffen. Ni har inte sett på 17 år. Välkommen in, Miodrag Belodinici! Nu blir det så kallad tolk-tv här. Tack så mycket för att du kom och du gick in på ett långsamt rumänskt sätt. Du måste ju inte prata som att det är klartext på P3. Men det är en tolk som är lyssnar på det här. Ja, men hon förstår ju svenska. Ja, det gör jag. Prata som det är så här, i Libyen är det nu stridigheter. Ja. Välkommen hit. Spuneți-le că le mulțumesc și bine i-am găsit. Han tycker också att det var idiotiskt att Thomas Ledin stod och spelade knivhuggar i flygplanet på vägen hem. Ge inte ont det man kunde spela mine. Vad menar han med det egentligen? Ja. Det var väl du som sköt straffen mot Ravel? Har vi missförstått det här? Eu am venit de departe ca să-l felicit. Pentru că nu mai așa puteau să mă cunoască, dacă eu dădeam gol, nu mă cunoșteau. Chiar așa de bine. Ja, det här är superskruvat. Ska vi göra så att vi tar in tolken så vi får lite mer realtidsöversättning? In med tolken! Välkommen! Tjena! Men Oliver, du är alltså, ska vi snacka svenska med dig? Det kan vi göra, ja. Är ni polare eller? Ja, vi är uppväxta tillsammans. Och du hamnar här? Ja. Gör nu inte en intervju med honom, Filip. Nej, det är det. Tycker du också att det var fel att Thomas Ledin spelade knivhuggar och på planet? Nej, det ska jag inte göra. Vi har ju sagt allting tidigare här, men alltså, han tycker inte det är jobbigt att vi drar upp det här igen.
det här